i Skåne nu i 20 år. Och där har vi en lokaltidning, precis som här i Borås, finns ju Boråstidningen. Och man bevakar så att säga det här när naturen långsamt vaknar. Och man längtar nu efter de första vårtecknen. Och i MST, som våra tidning heter, där hade man det första vårtecknet innan jag for till Borås. Där stod det nämligen att i Holmsbracken hade man upptäckt en blottare. Kvinnan som var utsatt för det här, hon hade då anmält det för polisen. Och polisen hade väl frågat om någon form av signalement. Och kvinnan hade enligt på tidningen sagt att får jag se den igen så känner jag igen den. Utan lite skåde en gång så var man lite fundersam, för att det är det här att man träffas då och så försöker man ha lite trevligt ihop och man sitter och berättar saker för varandra. En del kallar det humor, andra kallar det någonting helt annat, men i Skåne har man en liten underlig humor faktiskt, och det är det här med arvet ifrån Danmark som gör att vi känner oss lite främmande, vi som kommer om ifrån landet, så vi säger då att det är lite underligt. Det som är riktigt roligt i Skåne och som kan få människor att kasta sig baklänges i paroxysmen, det är att han sitter med en soppa och så saknar han bestick och så går servitrisen förbi. Och då säger mannen, skit vad jag vill. Och då säger att det gjorde jag inte alls. Detta är väldigt roligt i Skåne. Men är det det att det blir väldigt svårt att berätta den norra Mosby. Då börjar man tendera till att komma in i Skåland. Och i Skåland där har man ju en helt annan berättartradition. Alltså där hämtar man ju materialet ur den här steniga karga marken. Och det blir mycket fattigt, det kan jag tala om. Och man har det här Mosby och så vidare. Så att det är ju då ett litet torp. Och det är ju inte målat i några glada farfärger, det är ju vindlignat, grått och gistet. Och inne i torpet finns det ju ingen dubbelsäng, utan det är ju en liten enkel utdragssoffa. Och där har han lagt sig, vilket inte hon har gjort. Hennes arbetsdag i regel är längre. Det är ju några herrar som böjer huvudet rätt framåt. Man kan associera, man känner igen sig. Men hennes arbetsdag har ju också slut och hon lägger sig till rätta i uppdragssoffan och då när hon blickar uppåt så ser hon Amerikaklockan hängande precis ovanför huvudet. Så hon säger då till maken så här att det är så otäckt att ha den klockan hängande precis ovanför huvudet. Det är så otäckt att ha, du skulle inte behöva vara snäll där och knipa lite längre in mot väggen så kan jag få mätta. Jag vet inte, man skriver där snabbt in i väggen. Och efter, vid det ögonblicket som brakar Amerikaklockan rakt ner, hon känner vinddraget ut med axeln. Så hon blir ju förskräckt av naturliga skäl och säger, där kan man ha gått in på detta, där kan man ha slagit jävlar. Då säger han, är det inte det jag alltid har sagt, den jävla klockan går för sakta. Landskap så är det ju på samma sätt där, att där hämtar vi ju så att säga situationerna ur jorden mer eller mindre, och bonden hade arbetat och arbetat och arbetat, han har ju den där lagstadgade semestern, han är ju som de säger egen företagare och gäller att ligga i och snida, men en dag kommer då drängen till slut och säger det att idag kan bonden ta ledigt och ta semester och hela dagen. Och det är så, jag kan ta hand om det. Och bonden sätter sig då i sin bil och kör ut i den svenska naturen för att få se lite mer än den egna arealen. Och kommer efterhand upp på Borgårda och där hon ser han en ko. Och han tycker denna ko är vacker och han är ju expert så han bör ju veta. Han blir så förälskad så han vill äga denna kossa. Så han söker upp ägaren och det blir en dispyt kring priset, men till slut blir affär och när den är klar och säger förre ägaren,
ordinerat så här att jag kan inte ta på att riktigt är vi. Och mina ordledare kommer sig att ha lite idéer för sig. Ser du tjuren så sätter du och sen är bara hoppan. Men han har ju köpt den för en vacker exteriör så han bryr sig inte utan tar en kossa. Tar ut henne på ängen och där får hon då stå och beta av det saftiga gräset. Och då kommer grannen över och säger jaså nu. Du har köpt en kreatör i helgud, det händer att det är dräkt, det är en ko. Och vandrande ko finns inte på 50 minuters avstånd, kan tala på det. Och intelligenter är hon också för hög. Och är nästan till genialer ibland. Och står du och ser hos djuren så sätter hon sig band med rakt ner på bumpan på direkten, ser du. Då säger grannen, åh fan, har vi köpt den igår då? De måste väl vara kraftiga, för det finns ju en del herrar som befinner sig många gånger i någon form av töcken som de har inhandlat per flaska. Man träffar sådana här som är en som jag kommer fram och säger bananer! Bananer är som en fan värdelösa. När man har sparat den och kastat bort benet så ligger det inget eller fan ingenting på. Och då förstår jag ju att jag får sådana här krappiga historier för att tränga igenom detta töcken denna människa befinner sig i. För samma kille såg jag lite senare på kvällen. Han handsträckte en ambulans som valde för utryckning med sin ren och allting. Han sprang och förfus och trillade mot dörren och kom upp på knäna och ropade, du kan behålla dina jävla glasspinnar. Jag kom hem och det och så då kom vi fram till Det är någonting lite fint med det där. Och
Så när känslan växer sig stark någon gång så blir det ju gärna det att då vill man förena sig så att man verkligen inte 100% känner det att man går samman på något sätt. Och då är ju moralen och reka, får man verkligen göra så? Det är många som vill hålla sig och så vidare. Jag vet en kille, han frågade hästen. Kan man ha sex före bröllopet? Då säger prästen, jag bara blir inte stört själva, ser du honom. Så det gäller ju också att vara varsam om den här kärleken. Så att inte man bara cyklar in för karriär. Det finns ju sådana här riktiga karriärister. Va? En som ringer in och säger, hejsan älskling, ja. Jag kommer hem klockan fem och då ska vi älska och blir jag lite sen, kan du börja? Men jag har hållit in kärlek, då måste man vara uppfinningsrik. Det finns någonting i kärlek som man kallar för erotik. Och det finns det ju då, här ser vi lite mer vad man kallar pervers. Och skillnaden på erotik och pervers, det är ju det att erotik det är som man har lite fjäder. Kittat, bara. Pervers, då tar man hela kycklingen.